Hur ser du på de 90 minuterna, Alexander Farnerud? Nej, jag tycker vi började bra första halvlek. Håller i bollen i tålmodiga, skapar läge. Andra halvlek blev lite passiva, tycker jag. Kommer långt ner, låter dem slå många inlägg. Ligger lite fel på positionerna. Sen så, ja, ska vi vara glada att vi får en poäng idag. Jag tänkte ju säga det. Ni var ju spelmässigt närmast segern. Är ni ändå nöjda med pinnen ni tar i med kvitteringen? Nej, nöjda är vi väl inte. Men ja, vi får ta med oss det vi gjorde bra i matchen. Försöker rulla boll, försöker skapa målchanser så gott det går. Det är svårt med deras defensiva taktiska uppläggning så att säga, att hitta igenom. Men jag tycker vi gör det helt okej ändå och skapar många målchanser. Hur kändes det för egen del? Nej, det känns väl okej. Jag menar, det går på bra i första halvlek, tycker jag. Andra halvlek så blir det lite jobbiga. Tack för ikväll, Alexander. Tack.